det här är lite avancerat. Det är ingen optiker som klarar att lösa det här problemet för mig. Så jag har två par glasögon. Ett par när jag kör bil och jag ser så långt med dem. Lite bortanför ljuset där. Men sen när jag ska titta närmare så får jag ta det här. Och då ser jag ljuset och ser på detta avståndet. Klart slut. Ja, men då hade du ett par till eller hur var det? Ja, och sen har jag ett par när jag sitter vid datorn som fungerar lite grann innan ljuset där. De räckte ju till ljuset och lite bortanför. Nej, det kan väl ha flutta på. Så. Ja, så är det. Tre par, och så har jag ett par som alltid är på rummet. Men sen, och som är sönder. Ett öga trillat ut. Ja, det har jag sådana med. Och sen lämnat par du har tappat med, eller hur är det? Ja, det har jag.